Katrin Nestave, samskipare til Amnesty International. Tidligere började en singer-songwriter capping. Hvor det? Det något som vi dessutom gjorde för 20 år sedan. För 20 år sedan tar skipet i Amnesty för en sangskrivare capping. Och på sjur henne kom flövan Amnesty toner. Och jag hade att han flövan är faktiskt och tror jag charmerande och hade det rörande att det här chansen som är flövan är något som finns sitt egna liv och leva så väl så snart som det här var just och jag alltid att han flövan kan ses där vara en alltså något som blir förja och eller så såna där fälsens och är en dörrgrupper och nämnden i Amnesty nu blir Amnesty hållt 30 år i år och till 20 år sedan vi gjorde det senast så håller vi att det behöver att göra det efter nu 20 år att han har. Jag syns att nekva av de unga tonläggare som är virkner ut det och till nekva av de tonläggare och sangskrivare de var inte född när den flövan kom ut och vi talade det att nu är det något som är gott hög att bjöd timon in eisne så men det som vi gör vid sangskrivarkappen är vi bjöd utlom att låttaga bei unga äldre rönten och rönten och allt slag tonläggare. Nämligen att allt kan komma via att tonläggare. Är det bara tonläggare eller kan man komma vid öronlistalig grejen eisne? Det är tonläggare så skilja att man kan gå komma med en rappläge till dömes eller man kan även välja bara att lägga ett instrumentalt läge in. Man kan nästan föra samman med någon öron så när man själv går till att ordras eller skriva yrkingar så kan man föra samman med någon öron som så då skriva läge och så sätter man sig samman och alverar samman. Det kan vara korsanger, det kan vara en badnagare som kommer samman och det lukas som åra en sang samman till bötner ofta eller gå till enkelt att åra sig på charmerande och syande matar och så kan de samman, synja det samman. Så det är ölig öppet. Vad vantar Amnesty att få på sjuren och sådana flöve? Vi vana till att den där kappingen vill vi till att få föringar lyckas som att sätta sig ner och huxa sig om vad är mannarätten där stövan i 2011? Vad är det för till dömes mannarätten där brott som för fram? Här har vi ett jaunrättende öll mellan hemsens borgare, alltså efter mannarätten där stövan för att andra mannarätten stövan ute i hemmet. Det som vi spyrja, det som vill låta det är vi ser arbetssättningen eller stotter. Vi är öll för frals och jaunlök. Vi har att vi färna samma spyrja vi så. Så det lyckas med utfrattar vi så det är öl uppe. Till sist, om det är någon som har AHA och evnet till att komma vid, kvar finner man mer information om detta tilltaget? Man kan läsa om sangskrivarkappen av hemsidan till Amnesty, det är så amnesty.fo och här kan man bara melda sig till och läsa om sangskrivarkappen och är som live framförslar, alltså vi har såna konserter, små konserter som färvar runt om landet i majmana. Och hvis man meldar sig till det så ska man minnas att melda sig till den 15 april. Men annars så ska man läta sin sang in den 15 juni. Men man är välkommen att melda sig till så kött som gör lite så. Tack för samrundan och allt det bästa framöver. Tusen tack för det.